God dag, god dag. Här spelar vi lite öländska skrönor idag. Har ni varit inne och tittat? Då tycker jag ni ska göra det. Här förstår ni. Här inne bor Daniel Jonsson. Ja, han är lite lustig den där mannen. Ja, det är han. Och så har han en son. Sonen heter Arvid, heter han. Ja. Och här inne förstår ni. Ja, här odlar de potäter som är stor som pumpe. Och sen vad de gör med potäterna, förstår du? Ja, det är synd och skam. Det är som man blir alldeles gråtfärdig. Men kom nu, ni måste skynda oss. Nu börjar skådespeleriet. Kom, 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 kom. Hallå? Ja, lugna, för jag kommer lite upp. Kom då. Daniel Jonsson i Hobby. Ja, det är min far också. Ja, nu missförstår han mig. Är det här Daniel Jonssons gård i Hobby? Jaha, det är, jag heter Arvid och då. Ja, och Daniel är far, förstår jag. Ja, just det. Han är det, för det så. Förstår han? Daniel och jag, vi arbetade mycket ihop i Bäsen förr. Jaha, ja. Och nu var jag på väg. Det var jag på Jaha, uppesyn. Det är den vägen och så vikar jag till vänster vid Störlinge. Jag hittar. Jaha. Och då tänkte jag, jag skulle stanna till hos min gamle vän Daniel och byta några ord med honom, för det var så länge sedan. Ja, jag förstår, ja. Är han hemma? Nej, han är borta. Ja. Vänta. Vi kan väl samspråkas lite grann under tiden? Ja. Ja. Är det så att han brukar hjälpa sin far i bäset? Jo, det är... Det tror jag det. Ja. Och jag minns vårarna, det var alltid surt och blött. Är det lika surt och blött på våren fortfarande? Ja, det är jävligt blött, ska jag tala om det. Här i Gästlösa, där ligger ju husen på södra sidan av byn. Mm. Och det torkar liksom aldrig upp när det regnar. Det är det rent för jordet, och man blir inte glad när det regnar. Man kommer in och krafsar med dem på torken. Han kanske kan bjuda på en kopp kaffe medan vi väntar på han, Daniel. Jaha, ta han och bjud in sig själv, som han sa. Ja. Tänk, vilken fin gård han har här, Daniel. Ligger fint ända ner till Östersjön. Det blir nog bra skörd här, tror jag. Han lever nog ett gott liv, han Daniel, det tror jag. Och barna. Tänk pojken, så stor han har blivit. Ja, sist jag såg han, då var han inte mer än 5-6 år. Ja, ja. Jaha, så tiden går. Där kommer jag med kaffe. Jaha. Åh, oh, det är rykande svast. Tack. Ja. Så. Ja. Kom så. Ja. Ja, vi kanske skulle haft något att doppa med. Tack, det hade smakat. Jag skulle kunna hämta några av Mos bullar, som alltså. Tack så mycket. Oj, oj, oj. Ja, jag undrar hur han har det, han Daniel. Om han fiskar något längre. Tänk vad vi fiskade för. Och vad vi fick. Vi fick ål och vi fick flundra. Ja, ja, det var tider det. Varsågod, ta en bulle då. Tack. Jag har gjort brickan själv. Ja, var orolig för det. Och Mo har gjort bullar. Igår, det är nybaket. Jag ska säga som det. Det finns ingenting som att gå upp mot att komma hem och känna doften av Mos stora lag. Åh, såna doft. Yes, vadå? Jaha! Jaha, han vill ha en sup! Tack! Jaha, jag kan ta det. Jaha, jag har det där borta för i potatiskällan. Ja, där ser man det som på de flesta gårdarna. Ja, får ju, Mo tycker inte riktigt om att jag dricker sig så att jag får gömma det under. Hon inte ser lite så. Ja, han gör den där ute också. Ja, det är lokalproducerat kan man säga. Ja. Ja, ja, som så. Åh, vad skönt!
Titt, sa Rin. Det är ingen finkel i den. Det är direkt från Silverbäcken. Så. Men jag ska säga en sak. Att han får bara en. Det gör ingenting. Det var bra. Bara den är stor nog. Nej. Oh, ja. Ja, som jag sa. Ja, ja. Ja, se upp där nere, kommer den. Oh. Och potatisskörden i år? Jaha, i år var potatisskörden särdeles bra. Jag ska säga som det var. I år var potätrarna, de var så stora, jag fick klyvda på mitten innan jag fick in dem genom källardörren. Och det var racken, man. Är han långt bort, han, Daniel? Oj. Va? Är han långt bort, han, Daniel? Nej, han är inte långt bort. Han är inte långt bort. Oj. Han, Daniel. Oj. Ja. Jo då. Ja, jag tänkte på det. Fiskar han någonting längre än Nej, Daniel? Nej, inte nu längre. Det var mer förr. Då var det både ål och flundre. Som jag sa. Ja, det minns jag. Ja. Det var ål. Och flundra. Som jag sa. Ja. Ja. Jo då. Ja, jag tänkte på det. Skörden. Skördar han något vidare numera än Daniel? Nej. Inte? Nej. Det var underligt. Jaha. Ja, jag menar, ni rir ju väl? Ja, nu rir vi oss. Här bakanför där har vi korna och där bakanför där har vi hönor. Så nu rir vi oss. Jo då, som man sa. Jo då. Ja. Det ser man. Ja. Jo då. Jaha, han är sån. Han ska ha påtår med. Oj, sån. Och nu ska jag säga, nu ska vi försöka få ner det här i andra benet, för det är så förblånat lätt man blir låghalt. Ja, som jag sa, ja! Se upp där ner, nu kommer det! Och vädret i vår. Jaha, det har varit bra, jag ska säga så här. Det var precis lagom med regn, och precis lagom med sol, som jag sa. Ja. Det var... Det var lagom med regn. Ja. Oh. Och lagom med sol. Som jag sa. Ja. Ja. Jo då. Ja. Ja. Jag tänkte på det. Kom han igen idag, han Daniel? Det sa han inget om när han gick. Det sa han ingenting om när han gick? Nej. Det var konstigt. Jaha. Ja, för var han aldrig borta länge, han Daniel. Nej. Så det var konstigt. Jaha. Ja, ja. Jo då. Ja. Nej, jag har egentligen inte alls tid att sitta här. För jag skulle ju till Borgholm på ett sjukbesök. Ja.
Och det är så konstigt med han Daniel som aldrig är borta i normalfallet och nu är han borta hela tiden. Ja, vet han var han befinner sig, han Daniel? Ja, det är klart, jag vet inte. Ja. Ja, den bort på kökorn. Ja. På kökorn? Ja, men vad gör han där? Ja, ja, jag vet att hans mor och far vilar där sedan länge. Ja. Men förr var han aldrig länge på kökorn. Nej. Vad gör han på kökorn? Han är död! Tack så mycket!